Jaha, flygen är inställda, krogen stänger tidigt, konserter är ställda på vänt. Finns väl ingenting att göra de dagarna? Jojemensan, vi har nämligen ställt till med musik från olika balla delar av stan. Luta dig nu tillbaka och låt oss sköta allt på Lund Hotel Music Tour. Till Scandic Star Lund på vår turné. Och jag som får vara med hela vägen heter Josefin Johansson, komiker och artist. Och nu kanske väl insatta tittare undrar, hallå där, vad gör den här halländska i den här skånska produktionen? Kan jag meddela, jag har faktiskt bott 8 år i Skåne. Jajamän, varav 2 var i Svalöv. Så en extra intensiv skånska upplevelse. Räknas nästan som dubbelt skulle jag säga. Dagens artist har också gjort samma resa. Född och uppvuxen i Halland, men har tagit sig hela vägen till Höganäs. Ja då. Välkomna hit, gitarrproffset Mariette! Hej! Tack! Hur är läget? Det är jättebra. Åh, vad skönt. Jättebra. Ja. Du ska få spela konsert, hur känns det? Det känns ju fantastiskt. Det är väldigt många tomma platser här som vi hoppas kunna fylla upp framöver. Men att ha möjlighet att spela in och att många får se det här känns jättekul. Ja visst, är det lite annorlunda att man inte har en annan människa i publiken? Ja, det är vi nästan vana vid nu, men det kommer igång snart. Du har lämnat Halland, tagit ett Skåne. Ja, jag lämnade Halland för ganska länge sedan och flyttade till Stockholm först. Så nu kan man säga att nu är jag på 2 ställen, Stockholm och Höganäs. Vad är det med Skåne som är så härligt? Kärleken som jag har funnit och havet. Ja. Vi är ju västkustare. Just det. Liksom i hjärtat. Så det känns väldigt... hemma där skulle jag säga. Det var inte att Halland gjorde något åt oss som gjorde att vi var tvungna att sticka? Jag vet inte, vi säger inte. Du har ju varit med i Mello och du har, visst har du gått vidare 4 gånger? Ja. Alltså du har någon slags magisk Mello-gen i dig, eller hur? Ja, men jag tror att jag har någon slags rekord där. Att gå direkt till final alla mina 4 gånger. Har du några tips till oss andra som kämpar på? Nej. Det är bara att dyka upp. Ja, dyk upp, gör vad du ska. Okay. Bra, jag sätter mig och ställer. Vi ska få höra musik från dig. Ja. Vad ska vi få höra för härligt? Nu ska vi faktiskt få höra en låt som heter Don't Stop Believin'. Oh, den har jag hört i Mello, så jag är mycket glad över det. Det är den första Mello-bidraget som jag ställer upp med. Ja, men toppen. Ja. Kör hårt, säger jag. Okej, tack. Don't stop believing.
feel alone whenever your hope is gone. Therese här, vi har ju spelat i, ja, jag vet inte, alldeles för många år för att säga högt. Och vi hade ett band bestående av 4 tjejer när vi gick på gymnasiet som vi startade. Och ja, men vi var ute och giggade ganska mycket och blev liksom typ sura på varandra på scen. Jo, det blev vi. Och det tog kanske 5 minuter att stämma en gitarr. Det gör det nästan fortfarande. Vi hade liksom inte lärt oss den där, gör man lite fel så ska man liksom släppa det och gå vidare, utan det syntes på oss när vi tyckte att någon hade gjort fel. Men vad är det fel? Nu har vi lärt oss lite. Men det tar fortfarande 5 minuter att stämma gitarr. Så. Det tror jag på. Nu kommer nästa låt, den heter A Million Years. Just det. I'll never give up, I'll never back down. Not gonna lose faith as long as you're around. Not even in a million years, our eyes might cry once in a while, but we will never break. And baby, I'll wait forever, and you haven't really tried to make it right, but that's okay. 'Cause I could wait a million years. Whether you're out or whether you're in, baby, I'll never let you go. Whether you lose or whether you win, oh, baby, can't you see? Can't you see me through the tears? I could wait a million years. I could wait a million years in my. I will never let you go. Baby, I'll never let you go. Oh, baby, I'll never let you go. I know you need a little time to wipe your fears away. But baby, I'll wait forever, and I know that you will understand the promises that I made, that I could wait a million years. Whether you're out or whether you're in, baby, I'll never let you go. Whether you lose or whether you win, oh, baby, can't you see? Can't you see me through the tears? I could wait a million years. I could wait a million years. In my heart, I know I will never let you go. Baby, I'll never let you go. Yeah, baby, I'll never let you go.
Man vill ju brista ut i tusen applåder. Ah. Stå och göra stående ovationer. Så himla, himla fint. Tackar. Och det är Therese du har med dig. Therese, ja. Strålande jobbat båda två alltså. Det här med att spela på hotell, det är inte det vanligaste va? Nej. Nej, det är inte det vanligaste. Det har nog hänt några gånger. Alltså det har ändå hänt? Ja. Ja. Det gör man då kanske i... Ja, men i sådana här konferenslokaler. Ja, såklart. Men den här är ju liksom extremfin, den här. Är vi ens på ett hotell, tänker jag. Nej, det ser nästan ut som en teater. Det borde alla hotell ha. En liten undanstuffad biosalon någonstans. Ja, en liten liksom konsert. Superfin. Men hotell är ju antar en stor del av din vardag. Mm. I alla fall i normala fall, så att säga. Ja. Visst har du bott mycket på hotell? Ja, det har jag. Har du någonting du alltid brukar ha med dig? Nej, men jag har någonting jag alltid glömmer. Tandborste är ju en sån grej som... Nej. Jo, det får man ju alltid springa ner i pyjamas liksom. Och hej, förlåt, har ni tandborste? Men du är inte en sån som har så dubbelt av allt. Att jag har min necessär och där är allting med. Nej, jag tänker att jag ska vara så strukturerad. Att jag ska bli det. Att jag har liksom dubbel sminkväska och sånt. Men det har inte riktigt hänt ännu. Mm, jag förstår. Nej, jag känner igen problematiken. Är det något som har varit liksom extra märkligt någon gång? Har du varit med om någonting som man så här, är liksom, hur kan det gå till så här på hotell? Nej, men det vet jag inte. Jag tror väl att jag och mina musikanter och brukar vi vara ganska städade. Annars kan man ju höra en massa olika stories om alla rockband som trashar ställen. Men jag tror att det kanske är mer en myt än verklighet. Ja, vad skönt det låter. Det låter som att ni är verkligen så ett mysigt gäng som går och lägger på kvällen. Så 22:30, ja, ha det bra, hej. Ja, vi säger det. Nej, men det är väl klart att det har varit galna. Liksom, under idoltiden så bodde jag ju faktiskt på hotell liksom, i 2,5 månader. Ja, gud, då flyttade ni ju in på hotell. Och det var ju väldigt speciellt, men jag älskade ju det. Alltså att få sängen bäddad liksom. Varenda dag gå ner och käka liksom en sån frukostbuffé. Jag gillar hotell. Jag är en sån som gillar hotell verkligen. Tänk vad skönt att någon annan fixar åt den hela tiden. Och så kollar jag alltid så här. Vad har de för märke på den här madrassen, den här sängen? För jag tänker att jag har sovit så gott i natt. Den här sängen ska jag köpa. Men gud, det låter som att du är expert nu. Ja, konnässör. Ja. Ja, men vad bra, men då kan vi lära oss mycket av dig helt enkelt. Det tror jag. På hotellfronten. Absolut. Då ska jag framförallt kolla dina kunskaper i ett litet quiz. Okej. Okay. Det är en fråga på om en, så att säga. Det är bara en fråga. Det är en och det fråga. Kommer så här. Quiz på en fråga. Vet du vad som är så speciellt med frukosten på The New York City Le Parc Meridian Hotel? Nej. Det tycker jag är rimligt faktiskt. Ja. Kan meddela att det är att de serverar världens dyraste omelett. Vad är den gjord av? Ska jag berätta. The Zillion Dollar Lobster Frittata heter den. Ah. Kostar $1,000. Innehåller en fjärdedel kilo kaviar och ett halvt kilo hummer. Och då blir man ännu inte mätt. Nej, jag skojar. Det blir massa. Halv hummer. Vet du. Och de fyller ut med mycket ägg då alltså. Ja, det får jag förmoda. Ja. Jag har $1,000 ägg. Har du smakat den? Nej, jag har inte det. Så väl har jag inte tjänat mina pengar än så länge. Men man får hoppas att någon gång nå upp till dem. Zillion Dollar Lobster Frittata. Zillion Dollar. Men okej, vi kommer ta nytta av dina andra hotellkunskaper. För att vi har ett litet spel här som vi har för att liksom lära våra tittare hur man beter sig på hotell. Aha. Och det är ett event vi har valt att kalla svit eller skit. Gå till som följer. Jag kommer säga 5 stycken påståenden. Du kommer få dessa 2 paddlar där du antingen säger att det är svit som i hotellsviten eller skit då, som i... Ja, du förstår själv. Ja. Varsågod. Okej. Och känner du dig redo? Ja. Bra. Eller nej, men vi kör liksom. Vi spelar svit eller skit. Vad tycker du om hotellfrukost i mjukisbyxor? Du tycker om det? Det är ju toppklass. Ja, svit alltså. Varför? Ja, men det är ju underbart att bara glida ner i mysbyxor. Ja, du tycker inte att man behöver vara lite... Det är ju ändå bland andra människor. Nej, jag tycker inte. Jag går gärna ner och tränar innan och liksom har så myskläder. Ja, du är till och med lite kanske svettig. Kanske lite svettig. Ja, faktiskt. Förlåt. Det här är mysigt att äta med Mariette. Ja. Påstående nummer 2. Fullproppad minibar. Ja, det är trevligt. Svit alltså? Ja, okej. Okay. Visst. Men är du inte orolig att du ska behöva så? Betala en massa pengar? Ja. Jo, det kan bli dyrt. De tar ju extra priser där alltså. Men jag tycker det är trevligt när man har lite att välja på. Att det inte bara finns en kexchoklad. Liksom, utan att det finns lite utbud. Det tycker jag är härligt. Du gillar buffé helt enkelt. Ja, bra. Lite av allt.
Påsen nummer 3, svit eller skit. Massa fans som knackar på din hotelldörr. Nej, men kanske inte ändå. Nej, okej. Okay. Lite privacy där. Visst, ja. Man vill kunna annars låsa är det väldigt sig. Trevligt när folk kommer fram. Men där kanske, det hade nog känts lite obekvämt tror jag. Då kommer ju nästa följdfråga här. Mm. Inga fans som knackar på din hotelldörr? Svit eller skit? Ett par stycken kan väl komma förbi. Du menar att det, var, alltså då, det är bra att det inte är några fans? Nej, det är nej, nu missförstår jag. Jag tänkte att nej, men några funkar väl? Du vill ha några stycken? Ja. Det är hellre att det, inte, att det ska inte vara några. Det är för deppigt. Om det inte är någon. Exakt. Nej, det är inte deppigt, men... Jag vill inte ha liksom en jord av... Men någon kan väl komma förbi och knacka. Två, tre stycken. Ja, två, tre stycken kan jättebra. Du komma med. Så. Då bestämmer vi det. Sista påståendet. Ja. Hotell-tv som går igång automatiskt, men bara med den där infoslingan med hotellets vd som ser jättetävlig ut, men som man kanske inte förstår hur man stänger av, för man vill egentligen bara se repriser av Dr. Quinn. Exakt så tänker man ju. Visst är det så? Ja, vad blir det då? Den tycker jag du gillar inte den? Jag gillar ju inte att den... TVn behöver ju inte ens vara på, tänker jag, när man kommer in. Nej, du har rätt. Jag vet att jag heter Mariette. Så det behöver inte stå på dörren och säga welcome. Ja, den känns lite overkill. Utan det är bättre att om man nu vill sätta på tvn så gör man det själv. Jaha. Och då kan man direkt komma till tv. Visst. För man får ju alltid leta efter den där tv-knappen på fjärren. Ja. För man vill inte ha den där. Men det är klart att man ska kunna kolla upp info. Du är väldigt diplomatisk, liksom, jag gillar ja, det. Ja, men liksom, det är klart att man vill veta vad restaurangen har för meny. Man ska kunna leta upp det lätt på, i tvn. Just det. Istället för att det är sådana här... fysiska blad. Det är onödigt. Mm, sant. Så att vi tycker det är... Jag hade hellre velat gå direkt till menyn eller få se han... vad heter han? Sally kanske rida på en häst i Dr. Quinn. Ja, men det blir ju inget svar på den då. Nej, jag vill ha en svart. svart, blankt. Inget av det. Ingenting på tvn. Ja, men då har vi ändå lärt oss mycket. Och vi har gett feedback också till rätt många hotell. Ja, men jag tänkte det att den här informationen kommer... Okej, så nu kommer det alltid vara välfyllda minibarer. Och ingen tv, de har ryckt ut den för din skull. Ja. Tack för att du spelade svit eller skit med mig, Mariette. Ja. Och vi är ju bortskämda nog att vi ska få mer musik. Ja, men det ska ni få. Åh, vad mysigt. Vi kommer behöva plektrummet, det är nästan säkert. Så jag säger varsågoda. Tackar. Så springer jag och sätter mig. Compare our connection with anything that I've experienced or felt. And if we give each other time and space, we can land in what we call harmony. You're in the air. You're in the air I breathe. You're inside me. You're beside me. Get the highest rate.
beyond my view, and you're inside me. You're beside me. Vad ljuvligt. Tack så jättemycket, Maria. Tack så mycket. Tack för att du kom och spelade Therese Holm också. Och ungefär 1000% tack till dig som har tittat och gjort med den äran. Vill du se ännu fler konserter, ja, då går du in på visitlund.se. Där finns massa info. Jag heter Josefin Johansson. Ja, jag kan bara säga tack och hej.